Hej alla våra vänner där ute. Ni har hamnat i Jokerstudion. Ni gillar det, vi gillar det. Vi kommer att prata travar, vi kommer att prata fotboll. Det kommer att bli en underbar dag med oss. Jag tänkte också att ni ska få träffa en vän till mig. Han heter Christer Krukan Eriksson och just idag råkar jag veta att han är i väldigt bra skick för Krille. Dagen har börjat med en liten rörelse. Ja, vi spelar paddel. Spelar paddel i morse, ja, du, ja. Ja, ja. Och det är ju ett sällskapsspel. Det är sällskapsspel. Vi är där för att delta, inte för att vinna. Det är inte jätteviktigt att vinna. Nej, det är det just inte. Idag. Nej. Vi hade tänkt att hävda något annat, men just nu säger vi det är inte viktigt att vinna. Nej, det är det inte. Vi det mötte ett par travprofiler dessutom. Vi ska inte nämna vilka. Vi vill inte ge dem någon glory i det här sammanhanget, men vi vann inte. Nej, och de har ju missuppfattat det. Det är ju skoförbud. Det är skoförbud. Ja. Exakt, exakt. Ja, det här har de inte fattat. Nej, det har de inte fattat. Men du, jag har en jättenyhet att presentera. Ja. Mm. Jag har Jokerskolans vägnar. Ja. Jag har inte förankrat det högst upp i ledningsskiktet. Så det är ju som vanligt, jag gör som jag vill. Jag lyssnar inte på någon. Nej. Jag har kontaktat Migrationsverket. Okay. Ja. Och jag har fått igenom att Magnus A. Djuse kommer utvisas ur landet. Jaha. Thailand tar emot honom, det är klappat och klart. Han åker efter den här helgen. Och han är inte välkommen i det här landet någon mer. Och vad är ditt syfte med det här? Ja, men det är bara att titta på inkörda pengar. Herregud, han har varit hemma 3 dagar och han har kört in ett par miljoner, va? Han är redan 2 i kustligan och det bara rasar. Nej, men det går inte att förstå. Det är helt otroligt. Det är liksom, ja, de andra kan nästan sluta. Det är helt absurt. Det är till en stor sportvecka ska vi säga också. Det är inte bara hästar. Det är ju, på söndag är det också The Greatest Show on Earth. Du kanske inte bryr dig, men jag bryr mig. Jo, men den brukar jag titta på. Ja. Super Bowl. Ja. Det är alltid... Den har vi också sett tillsammans några gånger. Ja, på den tiden du hade sportbar, då satt vi där och... Ja. Och pokerturneringen, då hade vi sökt tillstånd till. Absolut, absolut. Ja, vilka vinner? Ja, vilka som vinner? Nej, men det kan inte gå en gång till för Kansas och Patrick Mahomes. De har haft tur på vägen fram. Nu blir det 49ers. Jaha, San Francisco, va? Ja. Ja, jag gillar inte. De ställde ju in golftävlingen i söndagskväll. Ja, det regnar ju lite där borta. Ja, nej, jag håller på. Då håller jag här på Kansas. Okay. Ja, det är kosse. Cowboys, va? Det är kosse. Ja. Det är, som ni hör, laddat ändå. Vi kommer att titta på Åbytravet med stort intresse. Inte minst därför att det blev ju en jackpot förra veckan. Det kommer att ligga sig sådär 50 millar och skvalpa i potten här. Trevligt. Och trevliga minnen, va? Vi har ju V75 Champion, eller som det heter, och V75-mästaren. Kuskarna, de absolut bästa V75-kuskarna för förra året, tävlar igen och samma lopp. Tidigare har det varit många lopp, men nu är det ett enda lopp igen som det var förr i tiden. Det heter V75-mästaren. Alla av fjolårets bästa V75-kuskar ska göra upp vem är bäst. Och det sker i ett lopp. Det loppet återkommer vi till alldeles strax. Jag vet vem som vinner. Jaha, ja, det gör den här kusken som är i lördags på en intervju införde på travgalan här. Årets andre man vill han införa. Okej. Peter Untersteiner kommer vinna det. Peter Untersteiner kommer vinna sen. Det är ganska överraskande så, för Peter Untersteiner har fortfarande inte vunnit ett enda lopp i år. Han har haft ett ruggigt oflytt. Han har varit 2 av 3 med massor med hästar. Han har haft lite oflytt. Men han kan ändå bli championskusk för 2023. Hörrni, nu måste vi ta oss in i omgången. För nu har vi snackat så länge utan att se rankingen. Men här kommer den. Och vad ser vi då? Krille har fruktansvärt mycket sträck den här gången. Det har gått en rejäl reducering i slutändan, det kan jag säga. Men en spik har du i alla fall hittat, och det är i V75s tredje avdelning, nummer 2, Moe's Eagle. Ja, det är omvända startspår här med Gigi Another Win som slog honom i senaste loppet. Men nu är han loppat på spår 6, i och för sig kanske tar sig förbi ändå. Men från bricka 2, Moe's Eagle, som den har sett ut här. Och nu åker biken på, jag tror att det är det som kan få honom att ringa och springa rakt. För det gjorde han inte sist. Nej, han vinglade och for och ändå var han 2 i mål. Ja. Fruktansvärd kapacitet in där. Ja, så är det ju. Och Jeppsson går på mål. Henriksson har bra stallform. Ja. Ja. Spår 2, bike på 28% när det är 30-50 miljoner jackpot. Tack för kaffe. Tack för kaffet, säger Krille. Där får ni en spik. Den är hittills under 30%. Då har vi fått en bra start. Ja. Sen ser jag, Krille, att du har 2 små bockar till vänster. Och då misstänker jag att det är en utgång vi pratar om. Ja, det är det. Jag kan ta bort den så länge. Men vi kan väl ta DD1 som är det här Champions... Vi tar Championsloppet här. Du säger att Peter Untersteiner nu kommer att ta hem det här. Och hästen vi pratar om då, det är nummer 2, Tuppen. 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 Ja. Ja. Peter Ahnqvist är häst där. Ja, ja, ja. Han har ju varit fantastiskt bra. Och här startar väl omgången starta utan chanshäst.
Four Guys Dream med skor och den halvdana form den har visat ska ta 20 meter. Men de är inte så många längst där bak heller. Nej. Det finns ingen chans. Det finns ju några hästar där som många tror på där bak. Det är nummer 13 Four Guys Dream, det är 15 Dark Roadster, det är 12 Bear Time. Alla de nobbar du. Ja. Du säger det här loppet vinner de på start. Ja, de vinner på start. Och sen antingen vinner tuppen från ledningen om nummer 1 Dr. Gio hoppar. Då får han sitta i ledning omgående med tuppen. Alternativt om Dr. Gio går felfritt och spetsar, då är det vinnarhålet, open stretch, ryggledaren och slut. Jag tror han bara vinner. Det kan vara så också. Jag tycker det är en väldigt hög procent. Nu är ju Adrian Colgini, ska vi veta, i väldigt bra form. Han har ju börjat det här året med kanonprocent i seger, ja, vad det gäller segerstapel. Men det är ändå ganska hög procent här. 37% är en häst som... ja, inte ska vara så överlägsen. Nej, och sen lite kommer från Italien, från Gucciadoren där, det är säkert lite hets, kommer säkert springa lite för fort där fram i ledningen. Och vinnarhålet på tuppen här, nej, jag tycker det är jättefantastiskt, 12%. Jag tror bara han vinner V7-mästaren och ja, det vore väl kul om Peter vinner sitt första lopp där. Nej, men jag tror man tittar på hur man matchat den här också, tuppen. Kom ut här i påbet och det var väl, ja, såg väl jättebra ut efter gungan där, men det är ju liksom flockdjur, men det här loppet har de siktat på och fick ett drömspår, travsäker, startsnabb, ruggig kusk i volten. Bra chans för årets andre man att också bli årets V75-kusk. Ja, tycker jag. Ja. Om vi sen ska titta lite på de andra avdelningarna så ser vi att i V752 så händer något mycket märkligt. Nämligen att Krillekrukan har rankat favoriten etta. Ja, men jag har ingen utgång eller någonting. Vi kan ju säga att det kommer att spela utgångar. Ja. För övrigt kan vi säga att det är en fruktansvärt trevlig, svår och underbar V7-omgång. Ja. Det är alltså två lopp, voltstart, 15 hästar. Mm. Sen är det fulla fält, 12. Det här gillar vi, inga sju hästars fält. Det här gillar vi. Jag tror på jättehög utdelning. Ja, andra loppet här, det är väl kryss på sträckan kan man säga mellan nummer 4 Jacques Meiras och 5 Cassius Clay. Roligt tycker jag Starstruck är med en Hans R. Strömberg som, ja, vad han för procent på segrar. Det är helt fantastiskt, det är jättekul. Det är stall i form. Och för de som inte vet så kan vi berätta det att han tränar en gång en häst som kanske har betytt mer för svensk travsport. Ja, det är väl On Track Piraten, Järvsö Fax och Stig och Johansson. Ja, On Track Piraten, det var ju då en häst, om ni är unga in i det här, som gick och gick och gick och gick på V75, ja, i alla sammanhang, ja, i högsta klassen i hur många år som helst. Ja, hur älskad som helst var. Hur älskad som helst. Nej, men den är jätterolig. Även nummer 1, Jollywood med Dante. Det är jättetrevlig. Ja, Magnus A där som gör sin sista V7-omgång då. Ja. Eftersom han emigrerar sen. Exakt. Jutta Southwind, ja. Jag ska inte säga att han inte kan vinna. Det är klart han kan. Men två jättesvåra lopp. Jag försöker ändå hålla ner sträckan i de två första loppen här. Mm. Första loppet, ja, Peter får chansen igen. Jag älskar innerspår på 20-follan, Cascabella. Den var kanonbra. Kommer alltid med bra spurt. Här tycker jag är lite märklig sträck. Alltså favorit Örjan med nummer 4 Brilliant Flair. Ja, 17 startar en vinst. Nej, det är ju synnerligen märkligt. Ja. 17 startar en vinst. Jag tror det här är ju typ exempel på Örjan Kihlström. Ja. Det är ju bara för att kusken heter Örjan Kihlström. Ja, så enkelt är det. Översträckad på Örjan, det kan vi säga. Varför gillar du innerspåret på tillägg egentligen, Krille? Jag tycker att det är lite bökigt. Nej, jag tycker det är fantastiskt. De får fina resor, de kan välja. Är de startsnabba så är de med kapp startfållan. Och hoppar någon kanske där framme. Sitter de bra, tredje ut, omgående. Kör de invändigt, då är det tredje in. Så där. Jag har alltid haft en förkärlek för innerspåret. Man kan säga att det är spår 1, fast på 20 meters tillägg. Ja. Men har du spår 6 eller 7, säg att du har ett så kallat springspår då på tillägget här. Och så bommar du, kan du åka hem. Kan du åka hem.
Ja, det går ju inte. Nej, ska du hänga där ute då? Nej, det är då mycket mer chansartat. Ja, det är klart det. Springspår och Peter är ju garvad. Va? Han vet hur man hittar luckor och hittar ut. Och de här, det är ojämn klass på de här 15. Det är klart han hittar ut på något sätt. Det är jag övertygad om. Du brukar ju alltid helgardera något lopp till. Har du inte gjort den här gången? Nej, det har vi inte gjort. För, inte det, beror ju på att du bara har en spik då. Eller har du höjt budgeten? Ja. Nej, jag har inte höjt budgeten. Nej, då budgeten är densamma. Nej, då har jag inte råd att ha helgarderat. Nej. Men ja, stor favorit här i V75-4 är nummer 3, Warrior's Tale. Och som det ser ut nu så är han väl faktiskt omgångens största favorit. Ja, 45%. Dante, startsnabb, korta häcken, kommer att gå undan värre här. Och ja, det ska inte vara så högt på sträckan. Det tycker inte jag i alla fall. Det är liksom nej, orutinerade kuskar här och nej, jag går på hon Stefanie Jivederds häst här. William Ekberg vass och den spurten den gjorde på Axevalla var väl minst sagt femstjärnig. Den var absolut femstjärnig. Herregud vad fort det är. Nej, men verkligen. Sen jag tror han får drömlopp den här gången också. Kanske är också William Ekberg den allra bästa kusken i det här sammanhanget, ska vi säga. Det är ju också intressant förstås. Ja. Avslutningen, du brukar vilja gardera ordentligt i det här fallet, så har du mycket riktigt gjort det. För det rensar ju bra då i sista racen. Det är ett fantastiskt lopp där de kommer ut och Hannibal Face kommer ut igen. Inte riktigt fått till det va, som vi trodde. Mm. Här kommer Crownway och Ice Ass hem från Frankrike. Mm. Jag vill bara titta vem som har kört den där nere i Frankrike. Det är han, den här sura farbrorn. Jean-Michel Basir. Det tyder på att den är kanonbra. Veckopackapangas har fått den där. Och ja, det är hyfsad kusk på den kan man ju minst säga. Det är hyfsad kusk där. Mm. Christer, nu har du alldeles för många streck här. Vad ska man göra då? Jo, då kopplar man in joker. För när man sätter lite krav på sig själv, då kan man få ner kostnaden även om man utgår ifrån 84 000 rader. Ja, och det är alltså 28% på strecken. Det betyder att vi försöker leta efter bra utgångar. Jag har framförallt en som jag tror, eller två som jag tror stenhårt på. Jag kan köpa att Cascabella är en liten chansning. Men det är en favorit just från innerspåret på 20-fållan i ett öppet lopp. Jag spelar utgång på honom. Tänk att smälla in den i avdelning 1. Det vore ju fantastiskt. Det vore väl mumma va? Mot min stora idé här, det är ju naturligtvis, jag vet att det är korta häcken, Billionaire Face 41%, men Nalanya Boko här, det är alltså, vad heter han, Erwin Booth som kommer hit och skickar hit. Han har fått Örjan. Mm. Den där festen är precis hur bra som helst. Och Örjan från bricka 9, det är precis perfekt för honom. Jag undrar om han kommer så lätt till ledning med Billionaire Face här. Nej, solklar utgång för mig. Två underbara rysare. En av dem måste vinna. När en av dem har vunnit, då ser det väldigt, väldigt bra ut för Krilles system. För då har vi nämligen fått in en stänkare också. Ja, det har vi. Mm. Låg streck på dem där. Och minst en ska vinna. Utgång nu två då. Vad är det? Min andra grupp kommer här. Och där har jag just Dancing Days mot Tuppen. Så Tuppen är väl kanske hela omgångens bästa potspik, tycker jag. Bästa potspiken, 12% idag, kommer kanske att stiga något, ska vi säga 15% till slut då. Men två Untersteiner-vinnare, två Peter Untersteiner-vinnare. Ja, men Johan går bra på västkusten framförallt. Ja. Stall Johan. Du ser. Jag vet inte var han är, på semester eller? Ja, Johan har ju lämnat återbud här till V75 Champions. Han ska på semester, han ska spela golf. Möjligen. Ja. Både Johan och Daniel Wejersten har ju lämnat återbud till V75 Champions. Det är lite synd, för det är ju två av de riktigt stora. Ja, det kan man lugnt säga. Utgång nummer 3 då, Krille. Ska du berätta om den också? Det är de så kallade C-hästarna längst ut till höger här. Och där vi tål maximum en. Vi har 2, 4, 7, 10, 13, 16 stycken. Jag tycker det är helt perfekt. Max en av dem får vinna. Känslan är väl lite grann att i sista loppet känns det rätt så bra med de här. Hipster AM är favorit där. Ja, jag köper inte det riktigt. Adrian med Dog Ass här kommer att gasa och Game Brody är tuffing. Nej. De är ju skrällade allihop de här kan man säga. Alltså, vilken du än får in så är det ju väldigt, väldigt bra för systemet. Man kan väl säga, Krill, att det är inte så lämpligt egentligen att ranka ner en favorit och lägga den bland C-hästarna. Nej, för då förstör man ju för sig själv. Liksom. Tar du bort den som jag gjort här med Fåga i stream 17%. Ja. Chas. Då är det hellre att man chasar ut den från systemet. Ja, det har inte varit samma tryck igen. Det är ingen bike på, skorna på, nej. Om den skulle vara en C-häst här så skulle den ändå bara förstöra systemet. Ja, förstör bara. Ja. Då tar man bort den. Ja. Finns det några mer villkor än så här eller räcker det? Ja, det gör det. Och jag tror att vi använt det av en gång förut. Och
Det här året har det inte varit likadant som det har varit förut. Men det har varit lite för dyrt det här. Jag måste ner under 1000 kronor. Man letar och jag hittade den här utgången. En man som heter Örjan Kihlström. Känner du till honom? Jag har hört talas om honom. Ja, han vunnit förut någon V75. Det har förekommit någon gång tror jag. Ja, han ska vinna ett lopp på lördag. Ska vinna ett lopp på lördag? Mm. Och det tycker du är ett villkor? Det är ett krav. Ja. Och om man tittar vad han kör så kör han alltså Brilliant Flair 23% i första. Mm. Han sitter upp bakom Naljanja Boko som är min idé i det loppet. Mm. Han sitter upp bakom i sista här... SG Mistral. Ja, precis. Han har sina chanser och han har ju vunnit några lopp förut. Så. Jag tycker inte det är fel att säga att Örjan ska vinna ett lopp. Det tycker jag är ett villkor som borde kunna hända. Det finns tre ganska bra chanser. Ja, jag tycker det i alla fall. Att han sätter dit någon av dem, ja då, varför inte? Varför inte? Och då fick jag ner till 990 spänn. Då är vi ner i 995 trots att vi har fruktansvärt mycket häst på det här systemet, Krille. Ja, det har vi. Vad bra. Och det behövs. Jag skulle vilja ha ännu flera, framförallt i de här 2-15 hästarsloppen. Ja, det kan hända vad som men helst. Då får du inte fler. Jo, nej, men, och det är voltstart och omstarter kanske. Ja. Och liksom, ja. Men jag tycker väl att Mos Igel där, som han har sett ut, jag tror bara han vinner den här gången. Biken på och sen tuppen, pottspiken. Tuppen. Kan man löpa en häst i Tuppen? Det är ju underbart namn, att den heter Tuppen. Det är härligt. Tuppen vinner, Mos Igel vinner. Sen står Krille i luckan och ska hämta ut jättemycket pengar. En hel säck med pengar tror jag. Hörrni, vi återkommer nästa vecka och så ska vi recensera hur det gick för Christer Krukan Eriksson att hämta hem alla de här jackpotpengarna. Han har gjort det förut. Han har blivit ensam under jackpotomgång. Det kan hända igen. Ja, vad på vi? Ja, det var på Åby också. Ja, det var V75-mästaren. Det var på Åby också. Ja, ni hör. Alla stjärnor, alla pilar pekar mot Christer. Det blir oerhört spännande här. Ja, här står vi fortfarande och snackar joker hela tiden. Vi älskar jokersystemet. Vi har snackat trav. Nu går vi över till att prata fotboll. Fotboll tänker ni, vadå fotboll? Jo, det är ju Big Nine förstås. Det stora lördagsspelet som drar till sig mer och mer intresse. Det handlar ju om att tippa 9 europeiska fotbollsmatcher. Rätt tecken, 1, X, 2. Och säga om det kommer bli många mål i matchen eller inte. En som kan det, det är Christer Eriksson, Krukan. Eller hur? Ja, vi försöker i alla fall. Vi hittade ju krysset igen här under i lördags. Och ja, ny Big Nine-kupong. Lördags, vi ska inte prata så mycket om det, men det gick alltså ner från... Jag tror att 300 000 till 17 000 på Frosiol och någonting mot Milan i 19. Det var jättesynd. Ja. Jag var på väg att ge jättepengar. Men det roligaste med den här omgången, vet du vad det är? Nej, vad är det roligaste? Ja, det vet jag. Det är två supermatcher. Två seriefinaler och de stora drakarna ska alltså ha seriefinal. Och sen på nästa vecka ska de in i åttondelarna i Champions League. Helt otroligt. Det är alltså, för att vara tydlig nu då, Leverkusen mot Bayern München. Leverkusen leder ju fortfarande ligan i Tyskland. De möts på lördag. Och vad möts mer? Jo, Real Madrid och Girona. Den otroligt sensationella seriefinalen i Spanien. Girona kan ju göra en Leicester. Fortfarande så här långt in på säsongen så kan ju ett lag från absolut ingenstans vinna spanska ligan. Särskilt troligt är det väl trots allt inte. Nej, men det roligaste är alltså de gör ju dundersuccé tränaren i de här två lagen. Xabi Alonso i Leverkusen och jag kommer inte ihåg vad han heter, Girona tränaren där. Men det spelar ju ingen roll om de vinner sina ligor respektive. Nej, du ska till oss. Få bättre betalt. De kan inte konkurrera. Girona-tränaren, ja, någon annan klubb tar ju honom. Ja, det är ju självklart. Det är helt sjukt. Han är redan förlorad. Hörrni, nu ska vi titta på Joker-laborationer med Big Nine. Vi tar upp kupongen här och kommer då hitta 5 stycken Premier League-matcher. Och sen lite varierat Tyskland, Italien och Spanien. Vi ska väl börja med wildcardet då. Det finns en match här som du väljer bort. Det är Wolverhampton-Brentford. Där tror ju nästan alla att Wolverhampton ska vinna och att det ska bli en faslig massa mål. Du säger, ja, det är inte så säkert. Nej, för att Wolverhampton där, de gjorde ju sin historiskt sett bästa match i förra veckan här. Så att, nej, nu alla vet ju att jag håller på Chelsea och jag såg den matchen. Men det Wolverhampton gjorde där, det var som att möta FC Krukan. Så dåliga var Chelsea, så att, det säger ingenting. Ja, men nej, jag tror att det kan bli baksmälla. Jag sätter wildcardet där, det är Premier League. Och jag fortsätter att säga att Newcastle, nu vinner de ju va, men...
Nej, det är något som inte är riktigt stadigt där. Vad som framförallt händer är att de har ju haft historiskt mycket skador under säsongen. Det är bara och det är löjligt. Det har gjort dem väldigt, väldigt ojämna. Ja, och de är ju med överallt och liksom, Nottingham är väl bra hemma. Vi varnar här lite grann för Nottingham. Vi varnar också för att det är inte säkert att det blir så jävla många mål där. Utan vi tar med underspelet också. Ja. Samma sak med Tottenham Brighton. Där gör du precis likadant. Även där varnar du för att nej, det kan bli ett underspel. Det är bara 12% på under 2,5. Ja. Ja, bara 12%. Tottenham spelar vi nästa år. När Bergvall dominerar. Nya Zinedine Zidane. När Lukas kommer dit så kommer det bli intressant. Nu säger en del, herregud, Barcelona och Tottenham, hur ska han kunna platsa där? Jag säger, han platsar lätt. Han kommer spela varenda match, kanske inte 90 minuter. Lukas Bergvall är, lyssna och kom ihåg vad ni hörde det senaste. Det kommer bli Sveriges bästa fotbollsspelare genom tiderna. Det roliga är att han väljer rätt klubb. I Barcelona finns det 35-16-åringar som redan nu spelar i A-laget. Ja. Så att liksom, han väljer rätt klubb och bästa ligan. Det behöver inte vara fel, det tror jag inte. Och dessutom har ju en BP-kille som kan ta emot honom där, Dejan Kulusevski, och var lite schysst i början kanske. Men vi spikar Liverpool. Vi spikar Liverpool. Ja, och nu börjar det krisa va, i Premier League här. Ja, nu går ju tåget va? Nu är det ju City, Liverpool och Arsenal. Kanske även Aston Villa. Det går inte att lägga bort poäng mot bottenlagen. Jag får tappa en poäng här nu. Liverpool har ju förmånen då mot sitt att inte spela i Champions League som jag kallar det. Och, nej, men det är väl 2 poäng va? Och då har City en match mindre. Så i stort sett leder City i ligan igen. Du är inte riktigt ensam om den här. Det är 96% tror att Liverpool kommer slå Burnley. Men den spikar vi. Ja. Och den andra, krysset, var kommer den? Kommer den. Och mycket riktigt, i Italien. Precis som vanligt. Ja. Och vad kombinerar du krysset med? Jo, väldigt ofta kombinerar du det med under 2,5. Det är ganska bra, för då har man ju 2 resultat. 0-0 och 1-1. Ja, 0-0 och 1-1. Om man tittar, hur många som tror på under också. Det är i stort sett lika på över under. Men 26%, Inter alltså 59%, Roma borta. Mm. Det är inte lätt. Roma har täppt till burken. Mourinhos ande svävar fortfarande över laget där. Ja. Och det är liksom inte serieledarna kommer. Mourinho, det är klart att han får minst till burken, sa du det? Jag har täppt till den burken. Nej, men det är klart att de kan ta ett kryss. Ja, det kan de göra. Alla dagar i veckan. 60% på Inter borta mot Roma, det är ett skämt. Sen tror du att Girona dansar klart. Nu kommer de vita eleganterna och kör över dem och stänger guldstriden. Ja, de kan inte förlora den här matchen. De avgör ligan nu. Sen är det ju som så att för Real Madrid vill ju ha ligan avgjord. Ja. För nu börjar ju turneringen som det är det enda som räknas. Nästa vecka är det dags. Ja, då är det enda som räknas för i Champions League. Ja, och du kan ju säga att Lucas Bergvall blir Sveriges bästa, säga att Real Madrid spelar ju semifinal i slutet på april i Champions League. Det finns ingenting annat. Nej, tyvärr så tror jag också det. Jag önskar att det inte blir så, men det blir så. Men då kan inte möta Barca, va? Nej, vi går vidare här. Vi går vidare. Nu ska vi titta hur jag med Joker här. Du har ju satt jättemånga sträckare. Det kommer kosta 5000 kronor. Det får du inte göra. Vi måste ner under 1000-lapp. Visa hur vi kan få till det med hjälp av Joker. Den här gången ska vi göra lite mer avancerat. Jag brukar ju spela här uppe på utgångar. En av två. Det ska vi inte göra den här gången. Nej, den här gången ska vi bläddra neråt till de här trevliga alternativen. Antal ettor, kryss, över, under, bla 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 bla. Ja, det är lite annorlunda reducering, men rolig. Mm. Det är alltså, vi har alltså 8 matcher att spela på. Wildcardet borta. Ja. Vi har spikat ett kryss. Då har vi 7 matcher kvar. Utav de 7 matcherna ska 4 sluta med en etta. Räknar du även in dina spikettor? Mina spikar, så man kan säga 2. 2 ettor till, förutom spikarna. Ja, betyder alltså Nottingham, Tottenham, Fulham, eller Bayer Leverkusen, eller Las Palmas. 205 ska vinna, det är första kravet du ställer på dig själv. Och det är bra streck på dem. Du fyller i 4 där nere, för du har ju räknat också då spikettorna. Ja, man kan fylla i 2 också, det är spelar igen. Men jag ville vara tydlig, jag fyller i 4. Ja. Och av de här 4 matcherna så ska minst 3 sluta med över 2,5 mål. Och det gör det. Mm-hmm. Bland dina 4 ettor så ska 3 av dem sluta över. Precis. Hur ser jag det? Vad har du fyllt i där någonstans? Jag har fyllt i här. Där nere. Antal etta över. Ett ö. Antal ett ö. Ja. Har vi fyllt i minst 3. 3 stycken. Ska sluta. Minst 3 av mina 5 ettor, eller 3 av mina 4 ettor. Det betyder att de ettorna ska bli över 2,5 mål. Och en ska sluta under 2,5 mål. Och antal 1U, minst en ska vara under.
Precis, då kan man ju vända på det. Minst en ska sluta med 1-1 eller 2-0. Mm. Så är det. Nej. 2-0, förlåt, nu säger jag fel. En ska sluta 2-0 eller 1-0. Ja. Och Las eller Palmas 1-0, vinner mot Valencia. Ja, du har 2 resultat. Ja. Det görs i Las Palmas Valencia. Ja. Tror jag. Bra. Det var en annorlunda reducering. Ja, det var en annorlunda. Den ser väldigt, väldigt komplicerad ut, men den är definitivt inte. Enkelt att fylla i, enkelt att hålla reda på. Räcker det där för att få ner kostnaden från 5000 till 1000? Ja, 62%, 973 kronor och du är jätteglad. Jag ser smilet. Det här var bra, Krille. Riktigt bra. Och ett roligt sätt, ett annat sätt att reducera. När man lite annorlunda den här gången. Så vet man aldrig riktigt vad som händer. Nej, och den här komben då, etta över, etta under. Det finns kryss över, kryss under. Det kan kombinera hur du vill, vad du tror på. Men där lägger vi ribban. Där lägger vi ribban. Där har ni fått ett utomordentligt nytt sätt att fundera kring Joker och Big Nine. Vi hoppas, nej vi vet jag inte, jag hoppas att Girona sopar till Real Madrid och spräcker en del av de här tankarna. Bayern München slår Leverkusen, det kan jag leva med, det tycker jag är okej. Go Girona, vi ses nästa vecka. Hej.